död. Bra, ge mig bomb. Det är ingen på site, det är ingen på site. Planta lång, please, please, please. CV. Jag död. Planta, planta. Fan är bomben? Planta. Sallad. Aggre inte, jag plantar lång. Har du? Eller har hyfsat. Ja, men jag kan inte nu! Han däffar! Han däffar! Här borta! What the fuck är det där, seriöst? What the fuck gör ni? Kuk, så köpte jag fel! GG! Kommer in med jävla gasstuta eller? Men nej, vi går sluta! Ska jag falla nu? Nej, jag kan inte just nu. Vad vann inte vi förra? Vann inte vi förra rundan? Jo, det gjorde vi. Men folk fidar här i långhus alltså. God damn. Enemy mid.